världen ett steg till. Och vi har haft kördag, vi har funnits här en stund och övat och haft trevligt. Och nu känns det väldigt bra att ni också har kommit hit. Och nu är vi här tillsammans. Vi får lyssna till sång av Solsingerskagen 2 under ledning av Emma, Anna och Caroline. Och vi kommer också att sjunga några sånger tillsammans.